Inslaget presenteras av Aros Måleri. Tova Grönoset, vinst mot Mölndal. Det blir en klar seger idag. Vad säger du om matchen? Jag tycker vi genomför matchen helt okej ändå. Vi var väl inte helt 100% i allt, men det var skönt att få snäppa stor vinst efter annandagsmatchen. Mm. Årets första match och 8-0 i halvtid. Vad snackar de om där inne då? Nej, vi sa att vi skulle fortsätta spela som vi gör, men steppa upp lite till. Och det är klart att det är skönt att vinna, alltså starta in nya året med det här liksom. Mm. 9 olika målskyttar. Det är lite ovanligt den här säsongen. Vad säger du om det? Nej, men det bevisar bara vilken styrka var som lag och många är delaktiga. Så det är jättekul att se. Mm. Du själv, du åkte på en smäll under matchen. Hur är det nu? Jo då, jag lever. 2 Alvedon, så är klart sen. Vad tar ni med mest från matchen? Att många målskyttar och många är delaktiga. Så det tar vi med på onsdag till Villa. Mm. Nästa match mot Villa, borta. Tuff match, tankar på den? Nej, men det ska bli jättekul att få åka dit och spela en till match mot dem. Det var ju inte så länge sedan jag mötte dem nu, så det ska bli kul att mäta sig mot dem igen. Olle Wiberg, damlaget, startar året med en seger. Klar seger blir det. Vad säger du om matchen? Ja, men jättebra match. Vi håller oss väl till det vi hade pratat om innan och sådär, tycker jag. Och det ska vi ta med oss. 9 olika målskyttar på 14 mål, det är ju superbra. Sen har vi perioder i matchen där vi går ner oss lite grann, men det blir ju fullt normalt att det blir så mot de här lagen när man redan har 8-0 inför andra halvlek. Mm. Förlust matchen tidigare mot Villa, hur starkt är det kommer tillbaka och göra när matchen ni gör idag? Ja, men tycker jag är jättestarkt. Nu fick vi tillbaka och hade ordinarie lag också så när som på en skada då, så att det känns positivt och skönt att få en match emellan. Vi ska möta Villa igen, så att vi är nöjda med det. Mm. Nu kommer matcherna tätare igen. Hur ska det bli? Villa borta på onsdag? Det ska bli superbra. Möta serieledarna borta är ju alltid inspirerande. Vi behöver få fler tuffa matcher, så att vi är spända och förväntar ni för den matchen och få åka ner dit och försöka kriga ner dem den här gången. Mm. Vilka 3 saker tar ni med från matchen idag? Delaktighet på många målskyttar. Jag tycker bollen går bra i offensiven och sen att vi jobbar för varandra defensivt och släpper inte till något onödigt. Ett frislagsmål är ingenting att säga om. Tack så mycket. Tack.